staden. Åh! Oh. Hej Tom! Tom! Oh. Vad gör du för något? Det är min lediga dag, Kalle. Så jag målar faktiskt lite. Åh! Oh. Jag visste inte att du kunde måla. Ja, jag är inte så jätteduktig. Men jag tycker det är kul. Ja! Det där är dammen, eller hur? Försiktigt, Kalle. Ja, det är dammen. Och är de där gröna klumparna träden? Ja. Oj då. Det brinner! Va? Där borta på fältet. Det verkar vara en stor brand också. Tom, vi har ett nödläge. Tom är i vänskapsparken. Det är hans lediga dag, minns du väl? Ja, men han får helt enkelt ha sin lediga dag någon annan gång. Vi behöver honom. Kom nu, ni två. Och de där gula sakerna? Påskliljorna. Oh, det låter som Harry. Ja, det gör det. Det kanske brinner i stadshuset. Oh, och alla instängda där inne. Och de står i fönstren och ropar, hjälp, hjälp! Och röken omringar dem. Hjälp! Lågorna klättrar. Kom igen, Tom! Vi har lite bråttom. Hoppa in. Åk, Harry, åk! Oroa dig inte. Vem du än är, hjälpen är på väg! Vänta tills jag berättar för Martin och Mia om det här. Försiktigt, Harry. Förlåt. Sjukhuset i Vännernas stad. Björn är här, Tina. Vi har en stor brand vid vänskapsgården. Det kan finnas skadade. Vi är på väg, Björne. Nej, men det låter som ett nödle. Åh! Men ser man på? Någon har smittat färg på stadshuset. Tänk att det finns sabotörer i Vännernas stad. Stora röda och blå fläckar med färg. Det är ofattbart. Något måste göras. Ja, vi kan inte ha folk som går igenom vår stad och sprayar färg på väggarna. Det funkar bara inte så, Bobby. Graffiti i vår stad. Nej, så vad ska ni göra åt det? Jo, precis. Jag låter Max kolla upp det på en gång. Max! Har du något jobb till mig, Bobby? Max, det... Ja, någon har saboterat stadshuset. Sprayat färg över hela väggarna. Och något måste göra åt saken. Ja, så stå inte bara där. Och undersök vem det kan vara. Jag är på väg. Sådär, ja, Fanny. Tom, lite till höger. Så det var inte lika farligt som Kalle trodde. Om vi skulle råka ut för branden han pratade om så skulle vi vara kvar till slutet av nästa vecka. Han blir lite väl exalterad ibland, eller hur? Ibland. Och den var enorm! Åh, det har aldrig varit någon liknande brand i hela Vännernas stads historia. Lågorna flammade 100 meter upp i luften. Och röken var alldeles svart och sotig och... Vad var det som brann, Kalle? Det var en stor sorts enorm med eld och allting. Och... Hej Harry, har ni släckt branden? Ja, det har vi, Martin. Absolut inget att oroa sig för. Bara en höstack vid vänskapsgården. Ja men, ses då! Fortfarande fuktigt. Hej, Max! Ledsen, Harry. Kan inte prata nu. Jag är på viktigt spaningsarbete. Han har slagit till igen! Precis framför näsan på mig! Kom igen, Scoot! Han kan inte vara så långt borta! Kalle, har du sett branden? Ja, den var... Jag menar nej! Vadå? Vadå?
Så det var du! Du är sabotören som har spejat ner stadshuset med färg. Ja, färg! Ja, det var inte jag! Hur förklarar du då de där färgstänken och alla fläckarna? Det kan jag inte. Och jo, jag kan förklara. De stod och målade i parken. Jag måste ha fått lite av hans färg på mig då. Men jag gjorde absolut inte det där. Vilken påhittad historia. Jag har aldrig sett Tom måla. Det är sant. Han gjorde det. Och hans målargrej borde fortfarande vara kvar där. Han lämnade dem när han åkte iväg för att släcka branden. Vi får väl se. Men de var här. En tavla och ett staffli och färger och sånt. Jag tror det är bäst du följer med mig nu, Kalle. Men, vad var det där? Du kan inte lura mig med det där gamla trick. Max, vad gör du med min målning? Jag tror att han försöker få av sig den. Och vart är mitt staffli och målarfärger? Jag tror... Verkar som att de är där, Tom. Ja, Kalle. Det verkar som att du talade sanning. Men det löser fortfarande inte mysteriet med den osynliga sabotören. Och jag tänker gå till botten med det här. Jag tror att den här är din, Tom. Jag får helt enkelt börja om från början. Ja! Jag börjar om från början! Jag ska nog få tag på honom. Eller så heter jag inte Maximilian Torquil de Montfort Spiffert. Den tredje. Va? Vad i hela friden? Aha! Så Toms färger måste ha spridits ut på stadstorget och så körde folk över dem. Så det fanns ingen sabotör? Nej, bara en serie med olyckliga tillfälligheter. Bra gjort, Max. Du är en bra detektiv, du. Och nu till ditt nästa jobb. Jag är redo, Bobby. Åk iväg till stadstorget och torka bort all färg. Jag? Varför jag? Therese är ute och går med Timba och jag ska ha lunchrast. Så det är bara du kvar. Men det... Hej Max, vad gör du för något? Tvätta bort den här färgen från väggarna. Får jag hjälpa till? Ja, såklart du får. Ju fler desto bättre. Bra, för jag är den bästaste väggfärgstvättavaren i hela världen. Tom, vad gör du för något? Jag målar, Fanny. Skapar. Och vad ska det föreställa? Det är parken, såklart. Oj. Är det det? Jo, det är det. Min första målning var inte så bra. Men när jag såg efter att Max hade smetat ut färgerna överallt så såg den liksom intressant ut. Och jag insåg att jag ska måla det jag känner istället för det jag ser. Ja. Ja, du låter i alla fall som en konstnär. Vad är det som går och går? Fortare! Kom igen, laget! Snabba på! Det är ingen tävling, Kalle. Säger vem? Hej, Jenny! Jenny! Jag har den snabbaste cykeln i hela stan, Jenny! Kolla in! Nej! Jösses, Amalia! Jag behöver lite hjälp här. Den var cool, Ted. Var fick du den ifrån? Min gamla gick sönder, så farsan gav med den här nya. Den är vattentät. Se till att vara rädd om den. Det ska jag. Hallå, Tina här. Hej Jenny. Behöver du hjälp med något? Men oj, är det illa? Okej, vi kommer. Ted! Jenny, är du där? Ja, det är Ted. Vad är du?
Okej, uppfattat. Vad är det för skador? Skrubbsår och blåmärken. Inga problem. Vi syns strax. Hej! Skrubbsår och blåmärken? Hon fick då låta som världens olycka när hon pratade med mig. Typiskt Jenny! Det blir varm frukost för mig idag, Timba. Nej, tyvärr. Frukost för en person bara. Snart klar. Alltså, fattar ni hur det kändes när jag såg röran av cyklar och ungar huller om buller? Åh, då tänkte jag för mig själv, här kommer jag behöva hjälp, tänkte jag. Au! Så då slängde jag mig på telefonen och... Ja, du skötte det fint, Jenny. Tack. Men nu klarar vi oss, eller hur, Ted? Japp, allt under kontroll. Okej, om du är säker. Ja då, du kan gå. Och tack igen. Ja, tack Jenny. Tack. Hej då. Hej då då. Så. Åh, kan jag ställa mig upp nu? Jag hoppas det. Var försiktiga nu allihopa och se upp vart ni cyklar. Vi ska... Särskilt Kalle. Va? Vi ses. Hej då. Hej då. Åh, kolla! En klocka! Jag tror det är Teds. Han hade på sig en sån. Vi måste ge honom den! Kom! Okej, okay. Vilket håll körde han åt? Jenny! Jenny! Såg du vilket håll Anna åkte? Det hållet, till sjukhuset tror jag. Okej, okay. Hitåt! Vi ses, Jenny! Men var försiktiga, jag klarar inte mer uppståndelse. Så, klappat och klart. Inte så dumt. Nej, sitt stilla, Björne. Jag ringer Tina. Nej. Men vad är det? Min klocka, den är borta. Den kanske är på golvet. Inte på min sida. Tina här. Tom, hej. Okej, håll honom stilla. Vi kommer strax. Vad är det som har hänt? Björn är skadad. Åh nej. När hade du på dig klockan sist? Jag hade den när jag hjälpte Mia och Martin. Då är det nog där. Ring Max, han kan nog hämta den. Bra idé. Okej, Ted. Inga problem. Jag sticker dit direkt. Hinn inte snacka. Måste hitta Teds klocka först. Det brinner! Det brinner! Brinner? Var? Åh nej. Therese här. Jag har ett jobb åt dig. Okej, Therese. Vi åker direkt. Det är lugnt, Björne. Tina är på väg. Hon är här redan. Ted är inte här. Ingen är här. De måste ha fått ett larm igen. Vi åker till polisstationen. Vad ska vi göra där då? För att det är dit man ska gå när man har tappat något, eh? Smart tänkt, Kalle. Vi åker. Ska vi försöka liva upp oss lite, hörskot? Okej, kanske inte. Har ni sett Ted? Han är vid brandstationen. Ingen klocka någonstans. Hej Jenny! Hallå där Max, läget? Jag letar efter Teds klocka. Han tror att han har tappat den här. Har du sett den? Nej, tyvärr inte. Men Martin och Mia kanske har. Ted letade efter dem, förstår du. Oj, vilken röra det var. När jag såg den så sa jag till mig själv. Jag sa, Jenny, sa jag. Grejen är att jag måste hitta dem fort.
Vet du vart de stack? Ja, lustigt nog så letar de också efter Ted. De åkte till sjukhuset. Bra! Tack, Jenny! Vi ses! Det var så lite. Oj. Tur att det bara var en vrickning. Jag vet. Tack. Jag ska vara försiktigare nästa gång. Men nu undrar jag hur det går borta hos Max. Vi kan köra dig dit om du vill. Ted! Ted! Det är ingen här heller. Var är allihop? Det är en lång historia, men Ted och Tina är borta hos Max. Det brinner där och de har tagit björnen med sig. Oj, tack Raff! Ted! Ted! Åh, det här är fallet med den försvunna sjukvårdspersonalen. Ted, hej. Det är Max. Var är du? Utanför ditt hus. Varför då? Vad gör du där? Det brinner! Va? Skoja bara. Det brann förut, men inte nu. Tom och Fanny har släckt dig nu. Det var inget kul, Ted. Vad hände? Verkar som du lämnade spisen på. Lagar du mat i morse, eller? Oj, ja, just det. Stanna där. Jag kommer dit. Hittade du min klocka, Max? Ted, äntligen! Vi har din klocka! Tack Martin, superbra. Men jag vill inte att farsan ska höra att jag tappat den. Nej! Allt bra, Max. Inga skador, bara en överhettad stekpanna. Sådär! Den är släckt. Tack, Fanny. Där är den! Shh. Han vill inte att Bobby ska veta att han tappade den. Hörrni, jag kom på något. Idag, bara det då, idag, så har sjukvårdspersonalen hjälpt till på brandstationen. Just det. Brandgänget har hjälpt till här på polisstationen. Och polisen, ja, du Max i alla fall, har hjälpt sjukvårdspersonalen. Och det bevisar att här i vännernas stad hjälper vi varandra allihop. Ja, precis. För vi hittade ju Teds klocka. Så nu hurrar vi för allihop. Hipp hipp, hurra! Hipp hipp, hurra! Hipp hipp, hurra! Galen fotboll. Mamma, får vi ta de här ost- och chutneysmörgåsarna till ankorna? Absolut inte. Jag har precis gjort i ordning alla de här till mina lunchgäster. Men mamma, ankorna är jättehungriga. Det är gästerna också. Här, ta de här gamla brödbitarna. Gammalt bröd? Va? Ankorna känner ju inte skillnad. Sitt, Timba. Sitt. Apport, Timba. Apport. Åh, duktig kille, Timba. Duktig. Mamma hade rätt. Ankor har inget emot gammalt bröd. Ankmamma måste bli hungrig av att se efter alla ankungarna. Jag undrar vad det är med den där ankan. Hon verkar rädd för oss. Kom nu Martin, vi låter henne vara i fred. Hallå där! Vi håller precis på med lite dressyrövningar. Timba har varit en sån jätteduktig hund. Men nu vill han spela lite fotboll. Oh.
Vad gör du för något? Jo, jag tänkte bara försöka få loss bollen med en sten. Om du hade siktat fel hade du kunnat träffa ankan med stenen. Ja, förlåt. Hur ska vi någonsin kunna få loss fotbollen från redet? Timba är ju bra på att simma. Han kanske skulle kunna simma ut dit och putta bort bollen från redet med nosen. Ha, det är värt ett försök. Hämta bollen, Timba. Apport. Wow, han simmar jättebra. Ankmamman försöker skrämma iväg Timba. Hit Timba, kom hit. Åh, Timba. Du är dyngsur. Duktig hund. Du gjorde ditt bästa. Vad ska vi göra nu då? Vi behöver en lång stege som når ända ut till mitten av dammen. Och det finns bara en så lång stege i hela vännernas stad. Och den tillhör faktiskt brandbilen Harry. Hörrni, det är någon som anropar oss. Anropa vännernas stads brandförsvar. Anropa Björne, kan du höra mig? Klart och tydligt, Therese. Vad är problemet? Skulle ni kunna komma hit till stadsparken omedelbart? Vi har ett bekymmer. Vi är på väg, Therese. Ja! Harry på utryckning! Hoppas din korg når tillräckligt långt ut, Fanny. Hur hamnade egentligen fotbollen i ankredet? Mia sparkade dit den. Jag försökte faktiskt göra mål. Snyggt skott, Mia. Var tyst, Timba. Sitt. Den når inte fram. Åh, bara en liten bit till och den hade varit precis över redet. Det verkar som om vi måste använda stegen också, Björne. Om vi kunde säkra stegen vid Fannys korg så kunde jag ligga över den och ta bollen. Aldrig, Björne. Du är för tung. Stegen skulle böjas och du skulle hamna i dammen. Det har du rätt i. Det måste vara någon som är liten och lätt. Jag är liten och lätt, Björne. Jag kan göra det. Nej, Mia. Det är för riskabelt. Vi måste göra någonting. Det vore inte riskabelt om vi säkrade Mia vid stegen med en säkerhetssele. Okej, Mia. Vi gör ett försök. Det går jättebra, Mia. Shh, ingen fara. Jag försöker bara hjälpa dig. Bara lugn. Når hon den? Jag vet inte. Ankan är i vägen för henne. Du är nog nästan fram, Mia. Ett försök till så går det. Jag har den! Bra.
Bra gjort. Duktig flicka. Hon klarade det. Ja! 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 Åh, nu förstår jag varför du blev orolig. Vilken tur hade. Alla ägg är hela. Nu drar vi in dem, Tom. Bra gjort, Mia. Jag tror inte vi ska spela mer fotboll här idag, Timba. Fru Anka behöver lite lugn och ro medan hon väntar på att äggen kläcks. Sitter Fannys korg fast, Tom? Ja, Fanny sitter fast säkert, Harry. Okej, hörni. Det här gick hur bra som helst. Söta de är. Det där är mycket bättre än att göra mål. Hahaha.